Välkomna tillbaka! Idag är det egentligen dags för veckans studiebesök, men istället har vi turen att få veckans studiebesök hit till oss i studion, vilket vi är jätteglada för. Och när jag först fick veta vem det var som skulle komma hit så blev jag faktiskt lite förvånad. Det är nämligen en björn som kommer hit. Men det är ingen sån björn som bor i skogen, utan det är en helt vanlig björn från Lunds tekniska högskola som jobbar på energivetenskap. Välkommen hit, Björn! Hej! Tackar! Välkommen! Tack, tack! Vi är jätteglada att ha Björn här idag och vi är väldigt nyfikna på vilket spännande experiment du ska utföra. Ja, ja. Så jag tänkte helt enkelt lämna över studion så får vi se vad du har att erbjuda. Tack så mycket! Jag återkommer! Mm. Lycka till! Tack, tack! Ja, idag ska jag visa hur man kan tända eld på papper med ren luft. Den här tekniken utvecklades någon gång för 1000-1500 år sedan av urinvånarna i Sydostasien. De använde det för att tända brasorna när de skulle laga mat. Och för att kunna visa det, inte riktigt som de gjorde, men likadant ungefär, så har jag tagit med en sån kallad eldkoll. En eldkollshus är ungefär som en cykelpump. Du har ett rör som är genomskinligt, med en kolv i, som du kan röra fram och tillbaka så här. Du kan röra fram och tillbaka så att du ska kunna ändra trycket in i röret. Nu trycker jag ihop då. Blir det högre tryck och nu drar jag ner då. Blir det lägre tryck. Så. Och med den här ska jag nu tända eld på helt vanligt papper. Så jag lägger papper först på en sån här liten pjäs. Där. Lägger pappret där. Så. Ja. Suger in ren luft. Så. Sätter eldkolven över här. Sätter på mig skyddsglasögonen. Sådär, säkert. Och så trycker jag ner nu jättefort. Kolla noga på pappret. Så är det, det är bra. Se mig röka. Jaha, och hur kommer det här sig nu då? Jo, det är så här att när man trycker ihop luften så ökar temperaturen i luften. Men man måste göra det fort. För om man gör det långsamt så blir det inte tillräckligt varmt. Då smiter värmen. Den hinner undan. Jag ska visa. Suger ner luft. Sätter eldkolven över. Trycker ner långsamt. Ingenting händer. Om jag nu tar upp den igen. Och så trycker jag fort. Kolla här. Och det är bra. Så fort. Man måste göra fort. Och även om den här tekniken är jättegammal, som jag sa, kanske 2000 år sedan, så används den fortfarande idag, dagligen, nu, om en minut, för en minut sedan, för hela tiden. I alla dieselmotorer som vi har här i världen så använder man den här tekniken där man trycker ihop luft fort och så blir det varmt. Och så tänder man eld på diesel och så åker kolven ner och så snurrar motorn. Och så kan man köra bananer åt man på. Ja, så det var det jag skulle visa. Det var jätteintressant, Björn. Ja, visst var det? Ja, det var det verkligen. Tänk att man kan tända eld med hjälp av luft på vanligt toalettpapper. Ja. Häftigt. Det jag skulle vilja nu är att se när det är mörkt. Okej. Okay. För att jag skulle vilja se den här lågan lite extra tydligt. Ja, ja, ja visst. Vi gör det. Okay. Vi testar igen när det är mörkt. Vi tar på oss skyddsglasögonen. Ja. Vi ska släcka ner också. Vi ska släcka ner. Vi säger tack för oss för idag. Ja. Vi ses imorgon. Vi tackar Björn. Tack för att du fick komma hit. Varsågod. Och så släcker man ner och tittar noga igen. Mm. Så, lägger papper. Suger in luft. Tittar vi noga. Sätter över. Trycker upp jättefort. Oj, så är det. Yes. Det är bra. Det var allt för idag. Tack och hej. Hej.